Men det sagt så tänkte jag att vi ska börja resan i Mölndal. Vi har med oss Marika här. Hej Marika! Hej! Hej, men du är inte i Mölndal utan du är i Malmö, va, tror jag? Ja, jag befinner mig i Malmö där jag nu doktorerar, men jag ska ju prata om vad jag har gjort i Mölndal. Precis. Och det delar ni också. Mm. Tack för att du är med oss. Men i Mölndal så har vi ju Kristin och Klara med oss. Ja, hej. Hej. Hej, hej. Hej. Som jag har samarbetat tillsammans med Marika med projektet Enter Mölndal, som jag har en föregångare också som ni alldeles strax ska få prata mer om. Och sen så är med oss Jakob också från RISE. Du är också i Göteborg, va? Hej. Jajamän. Hej. Varmt välkomna. Det 11:e stadsmuseet i ordningen, Mölndals stadsmuseum, som kanske framförallt jag tänker på är berömt för ett öppet magasin, men som på de senaste åren har orienterat sig kraftigt inom det immersiva mediet. Och det ska vi få höra lite mer om strax. Varsågoda. Ska vi släppa kasta ut en fråga också, Mattias? Just det. Kör du den, Oskar? Jajamän. Det står här, har du upplevt Mölndal via Enter Mölndal? Och så kan man välja att svara på ja, jag har sett en visning via appen, eller nej. Så. Varsågoda. Enter Mölndal. Okej. Okay. Tack så mycket. Då ska jag börja med att dela min skärm här för vår presentation. Jättebra. Så. Ja, men hej allihopa och tack för att vi har blivit inbjudna att prata idag. Och välkomna till vår presentation om Enter Mölndal. Vi ska börja med att titta på en trailer som ger en liten bild utav upplevelsen. Mölndalsfallens kraft, stora industrier, handeln på torget, tvätterskor vid ån. Upplev platsen genom röster och berättelser från olika tider. Känn historien och känn din plats i den. Se dig omkring med din mobil och öppna luckor till historien. Få en digital interaktiv upplevelse i 360-panorama och en guidad tur. Genom mobilen blir historien tillgänglig. Kom till Mölndals kvarnby och möt platsens berättelser. Ja, och här från Mölndals stadsmuseum är alltså jag, Klara. Och jag heter Klara Wollratsson och jag är kommunikatör här på museet. Jag har jobbat här länge och började som antikvarie. Så jag har jobbat med digital förmedling på en hel del olika sätt under åren. Och just nu med marknadsföring, men också med till exempel text på webben och innehåll som är kopplat till våra samlingar och förmedling på olika sätt. Och jag då heter Kristin K. Gustafsson. Jag är antikvarie och jag ansvarar för vårt fotarkiv och våra digitala samlingar. Jag har jobbat länge på museet med det och varit med i olika digitala projekt. Och nu senast var jag med i då arbetsgruppen för Enter Mölndal. Och sen har ju Klara och jag jobbat mycket tillsammans med just digital förmedling på olika sätt. För det är en stor del av våra roller som kommunikatör och antikvarie. Japp, ja. Mölndals stadsmuseum då, det ligger här. Om ni ser på bilden här så ligger det den ljusa byggnaden längst upp i forsen här. Vi finns i Mölndals kvarnby som är en gammal industrimiljö. Och det är en industrimiljö av kulturhistoriskt riksintresse faktiskt. Och här har funnits kvarndrift från sen medeltid och framåt. Och man har främst tillverkat papper och textil men även linolja. Ja, museet har en personal på 15 personer, så vi är ett ganska litet museum, men ändå ganska stort tycker vi. Och vi har 40 000 besökare per år ungefär. Ja, och som du nämnde Mattias tidigare så
Vad som är unikt för oss på museet är vårt öppna magasin. Och där har vi bruksföremål främst från 1900-talets vardagsliv. Och som ni ser på bilden här så har vi våra föremål, alla våra föremål, de finns tillgängliga och framme på öppna hyllor. Så man kan faktiskt känna och röra och till och med lukta på föremålen. Så vi jobbar mycket, mycket med tillgänglighet. Och vi vill vara så öppna som möjligt. Och vårt fokus ligger på just människors minnen och berättelser. Men vi jobbar ju inte bara med digitala projekt, utan vi jobbar väldigt mycket analogt. Och ganska enkla lösningar så kommer man ganska långt. Och som ni ser på bilden till vänster här så har vi ganska många små besökare, barn. Och vi har bland annat aktivitetskort som gör att de kan gå på upptäcktsfärd på museet bland annat. Och ja, det blir ett bra och givande besök för dem också. Och sen erbjuder vi förstås visningar på olika teman. Och sen hos oss också så är det så att all personal, oavsett vilken tjänst vi har, så möter vi besökare som värdar någon gång i veckan. Vi tycker att dialog med våra besökare är så otroligt viktig. Och det kan gälla både inför insamling till tillfälliga utställningar eller i det dagliga mötet på museet. Så vi har väldigt bra koll på vad våra besökare tycker och tänker. Vilket är bra. Yes. Och en stor del av våra samlingar är digitaliserade. Eller i princip det mesta av våra samlingar. Både foton och föremål finns digitalt. Och det har varit en förutsättning att vi också kunnat jobba länge med digital förmedling på olika sätt. Vi har tidigt gjort flera egna digitalguider. Så vi låg i teknik ganska mycket i framkant för ett gäng år sedan. Vi utvecklade vår första digitalguide runt 2002-2003. Och en lite mer avancerad uppdaterad version som lanserades våren 2007. Och då var det en sån handdator som ni ser på bilden här med ett GPS-kort som man lånade inne på museet och tog med sig ut i Kvarnbyn på en guided tur. Ja, och vi hade in-house-utveckling av digitalguiden i samverkan med lokala företag. Vi stöttade även andra museer och kulturarvsinstitutioner med att stötta dem i att utveckla egna digitalguider. Och som sagt, den här sista versionen lanserades 2007 och samma sommar så lanserades den första iPhonen. Så att vi låg ju med tekniken först före med de här handdatorerna som då ingen hade en egen smartphone. Och sen kom smartphones och guideappar och kom i kapp. Och vår teknik som vi använde då blev ganska så snabbt utdaterad. Sen har vi också utvecklat ett datorspel för barn som heter Fylge. Som vi lanserade runt 2011-2012 och som vi precis faktiskt har utvecklat till en app och anpassat till ny teknik så att man kan använda den på en surfplatta istället för dator. Ja, och varför valde vi då att arbeta med projektet En till Mölndal? Jo, det var för att vi Mölndals stadsmuseum hade tagit fram ett nytt kulturmiljöprogram för Mölndals stad som var klart 2017-2018 där. Och då var ett syfte att öka medvetenheten om de olika lager av historia som våra kulturmiljöer faktiskt bär på. Och på så sätt få människor att känna en större ansvar för sin plats och sin närmiljö. Och sen ville vi också utforska nya möjligheter att använda vårt då befintliga digitala arkiv och samlingar och andra arkivbehandlingar som vi hade. Och sen ville vi också lära genom samarbetet med andra parter som hade andra kompetenser än vad vi själva hade. Och utveckla nya metoder för att berätta om vårt kulturarv. Och då sökte vi och fick forskningsmedel ifrån Torsten Söderbergs stiftelse. Och att det var just forskningsmedel var också en viktig beståndsdel för att vi tyckte att själva processen i sig också var ett lärande. Vi skulle lära utav processen och projektet. Vad vi kunde göra. Och då lämnar jag över till dig, Marika. Och tack ska du ha. Så jag heter Marika Hedemyr. Och i det här samarbetet så har jag arbetat. Vänta, nu ska jag se här.
Hörs jag nu? Ska jag bara få lite nick. Super. Ja. Jag är koreograf och konstnär, så jag jobbar med mixed reality, koreografi och offentlig konst. Och i alla mina verk så utforskar jag de emotionella och politiska relationerna mellan människor och platser. Och det är också gjort här i Enter. Och nu är jag också halvvägs genom en PhD. Jag är doktorand i interaktionsdesign i Malmö på Malmö universitet. Jag ska prata lite mer och då välkomnar jag Jakob. Ja, jag är då Jakob Mikkelsen och jag är forskare, utvecklare och interaktionsdesigner på RISE med också en viss bakgrund inom spelutveckling. Jag har under mina år på RISE sysslat mycket med visualiseringsteknik, kan man väl sammanfatta det som, AR, VR. Sen har också blivit lite IoT och nätverk på senare år, men fokus har varit på visualisering av olika slag. Och här nere till höger ser ni en visualisering jag gjorde rätt tidigt på RISE som uppe i Tanums Hede för att åskådliggöra det världsarvet med hällristningar som finns där. Och vi har faktiskt ett nytt visualiseringsprojekt på gång med just hällristningar, men kanske jag får återkomma till nästa år. Och jag kommer från en enhet på RISE. RISE är ju då Research Institutes of Sweden. De olika statliga forskningsinstituten. Och där jag är så sysslar vi mycket med experimentell IT- och designforskning. Vi gillar att bygga och utvärdera våra idéer. Det blir mycket rapid prototyping, interaktionsdesign, och vi är väldigt influerade utav makerkultur. Och jag och även flera av mina kollegor som är med i samtalet, vi basar från en verkstad vi har på Lindholmen i Göteborg, där vi då kan arbeta med IT som ett designmaterial, hårdvara, mjukvara, och vi håller även mycket workshops. Och jag kan säga att jag arbetar som creative technologist i det här projektet, samarbetat med Mariko-museet och göra tekniken bakom. Så i det här fallet så har vi använt oss av augmented reality. Och det uttrycket har vi hört en hel del nu de senaste dagarna. Och i det här fallet så använder vi en form av augmented reality som vi kallar för Magic Window. Och det är någonting som jag och Marika hade samarbetat om tidigare. 2016-2017 som det var. På Korsvägen med konstverket och mixed reality walken Next to You at Korsvägen. Korsvägen är denna mötesplats i Göteborg där vi byggde upp ett narrativ kring korsvägar, emigration och utforska de här temorna med tekniken. Där man då höll sin smartphone framför sig, såg verkligheten genom smartphonen men fick också fler lager av verkligheten. Både visuellt men också med hörlurar på, så genom ljud. Och det är även den här då formatet på AR som vi på augmented reality som vi har använt nu i de två delarna av Enter Mölndal som vi kan snacka om härnäst. Ja, och här då så kan det vara bra först att prata för alla er som jobbar med det här om alla lager i upplevelsen som man jobbar med när man håller på med detta. Dels har man först media via sin smartphone, alltså det är ljud, det är film, animationer, det är röst, det är guide, det är röstskådespelare. Sen har man också den fysiska platsen, platsen man är med alla vibrationer, vind, hur den luktar, hur den låter, liksom allting som finns där. Och sen har vi användaren som har sin mobil i handen och liksom rör sig, gör vägval, kanske väljer att gå i en riktning och att sen gå mot ett annat håll. Sen ska vi också skriva ett manus när vi gör detta. Och ett sätt att kombinera alla de här olika delarna, det har vi jobbat med genom att göra ett script. Alltså det finns ett manus i det, men vi jobbar med en flowchart structure. Om det är någon av er som har jobbat med spelutveckling, så det är ofta ett sätt man strukturerar de här olika delarna. Och sen i grunden finns det också kod för den här tekniken. Men nu ska vi prata om Mölndals Kvarnby och den här upplevelsen som vi har här. Och vi har två upplevelser som vi skapade.
I den här så är det 4 platser i Kvarnbyn och vi har jobbat med panorama som finns på de här platserna. Så i mobilen finns det en panoramabild och på den här panoraman i mobilen, panoraman är helt enkelt ett 360-foto, finns det små luckor som indikerar liksom, som man kan trycka på för att få en liten historia. Och varje sån här lucka är en liten mikrohistoria. Så när man har gått hela turen, jag tror det är 16 små mikrohistorier som 20 sekunder till drygt en minut som berättar om Kvarnbyn. Och det är en form av montageteknik som vi jobbar med här. Därför att, här pratar vi om immersive, men vad vi jobbar medvetet här är ju att, som ni ser här, man har sin mobil framför sig, man har också platsen. Och då är liksom den här dubbla exponeringen av en version i hörlurarna och en på mobiltelefonen med det som finns i verkligheten. Det är därifrån vi jobbar. Och där, för mig som har en koreografisk bakgrund, så jobbar jag med kroppen hela tiden i centrum i de här frågorna. En viktig hållning är också att vi har jobbat med att man möter platsen i ögonhöjd. Så man blir guidad från en plats till en annan genom de här bilderna. Där det, den här kartnålen står som en skulptur i landskapet. Och man kan väl säga att i varje sån här plats så finns det tre, eller i varje liten historia som vi har byggt då, så finns det 3 loopar tematiskt som vi gör. Den ena är den här loopen om dåtid, nutid, framtid. En loop är någonting med den egna kroppen. Liksom. Känn hur det luktar, hur det låter, lägg handen på och känn att det vibrerar. Och sen också någonting om den sociopolitiska situationen som var då, som är nu och som kanske är i framtiden. Och den här upplevelsen är en streamad upplevelse som man streamar på sin telefon. Och varje lucka här, här ser vi några olika på torget, representerar då en händelse eller ett tema eller någonting där vi då har skrivit ihop små manus kan vi säga kring detta. Vi jobbar också med binauralt ljud. En del av det är en form av ljud som man spelar in med, så att det låter som man har en 3D-värld runt sig, men i verkligheten så är det ett stereoljud, vilket går utmärkt att spela på telefonerna. Och här ser ni montagetekniken. Så här ser det ut när den här användaren håller sin mobil. Det här syns på telefonen och bilden följer med när du rör din telefon åt de olika hållen. Så för att ge 2 korta exempel på hur det kan se ut så har vi här en liten kort film. Här står vi nu på torget och det som ni nu ser, det är liksom det som syns på mobiltelefonen. Här kan man leta efter olika luckor upp och ner och vi kommer nu klicka på fönstret som ni ser. Och startar en film. Kom in, kom in. Förresten, vad har du på fötterna? Ta dig skorna. Ställ dem i farstun. Det blir så smutsigt på golvet annars. Varje gång jag kommer hem så tänker jag på hur rymligt vi har det här. Se! Ett rum och kök. 22 kvadratmeter. Och det är bara vår familj som bor här. Ja, och filmen rullar på. Här har vi då använt en miljö som finns uppbyggd på Mölndals stadsmuseum för att göra filmen. Vi har en av museipedagogerna som agerar. Men hon agerar aldrig in i kameran som skådespelare, utan vi har istället röstskådespelare. För det här finns på både svenska och engelska så att man kan växla ljudspåret på den. Och så har vi byggt ihop då en historia om den här kvinnan som välkomnar oss till sitt hem utifrån den fakta och det arkivmaterial som finns på museet. Ska visa en annan här som har jobbat på lite annorlunda. Vi är tillbaka på torget. Här står vi och letar med de olika luckorna. Och nu kommer vi att klicka på den luckan med flagga på. Det är 1960. Jag öppnar fönstret och för sista gången hissar jag flaggan i detta stadshus. Här har varit platsen där alla stadens beslut har tagits fram till idag. Från och med imorgon kommer det ske i nya kommunhuset i Nedre Mölndal. Flagglinan är sträv i mina händer. Jag håller hårt i den. Ja, och här fortsätter det. Här har vi istället använt arkivfilmmaterial och så har vi skrivit en låtit personen som hissar flaggan berätta den här historien om hur man har flyttat hela centrum på där. Och nu ska vi lämna över till Jakob här. Så det här var ett sätt. Vi har gjort andra. Det är en ål som berättar. Det är en lyktstolpe som berättar. Det finns många olika. Nu ska jag se här. Nu ska jag göra stop sharing.
en hemsida. För att vi ville att steget in skulle bli så kort som möjligt. Man skulle inte behöva ladda ner en app. Det är nära centrum av stan, det finns bra nätverk. Och det finns eventuellt wifi i närheten också. Men andra upplevelsen gjordes på Tuleboskön. Och här hittade man i slutet på 90-talet långa ledder av kokgropar från bronsåldern. Och det spekuleras i vad det här användes till. En av hypoteserna är att det här var en kultplats, till och med då Nordens största, men man är inte riktigt säker. Och nu har det då byggts ett villaområde där de här kokgroparna låg. Det var därför man gjorde utgrävningen. Och då ville vi använda, eftersom det inte syns någonting på den här platsen, till skillnad från Kvarnbyn, så använde vi oss utav kanske lite mer immersiv AR-teknik. Eller ja, vi använde oss i alla fall av kanske lite mer cutting edge AR-teknik för att då väcka intresse och skapa en stämning kring de här. Och då gick vi faktiskt över till en annan plattform, Unity, för att skapa den här upplevelsen. Så det var inte längre webbaserat. Men det tillät oss att använda tekniken på det här sättet. Och här är en film som visar hur det funkar. Man såg då på mobilskärmen de här punkterna i landskapet som man fick gå fram till. När man gjorde det, kom tillräckligt nära, så blinkar skärmen, det vibrerar. Och så ser man framför sig en sån här nål som dyker upp, som man sen faktiskt fysiskt får gå in i. Och där händer på ett antal olika punkter. Hur länge sedan är 2,5 tusen år egentligen? Och på den här platsen så använder vi då AR för att visa en linje och få en uppfattning om tidsdimensionerna mellan 800 och 400 år före Kristus. Du står just nu i bronsåldern. På ena sidan om dig har du dåtiden, på andra sidan har du framtiden. Innan och den här kan man då gå längs med faktiskt flera hundra meter. Kommer järnåldern, vikingatid, medeltid och så småningom vår nutid. Sen var det också så att vi ville på något sätt representera eller skapa liksom en vy från bronsåldern. Och här kunde vi utnyttja det här tidigare projektet Fylgia, som också var gjort i Unity-plattformen. Och med hjälp av den värld som hade utvecklats och de resurser som hade utvecklats i det projektet, så kunde vi bygga upp en bronsålders scen. Så här såg det ut när alla kokgropar var tända samtidigt på bronsåldern. Föreställ dig hur det luktade rök och hettade från glöden och eldarna. Det är ett kokgropsfält. När många kokgropar ligger så här på rad i landskapet. Och kan väl säga att det här var från 9 år. Kvarnbyn tror jag var från 14 år. Men vi märkte här att barnen gärna, de fattade direkt när de såg den här nålen dyka upp att de liksom skulle hoppa in i den, medan de vuxna stod oftast kanske och klickade på den istället. Och vi hade lagt in så att det gick att klicka också. Och hade premiär hösten 2018 med en nypremiär lite uppdaterat 2019. Precis, det här hade lite olika format, de här nålarna man fick hoppa in i på de olika punkterna i landskapet. Och det var ett gäng olika upplevelser vi hade, allt från att det dök upp sådana här kokgropar till att man faktiskt fick gå in i ett bronsåldershus. Och när man då gick runt med mobilen i verkligheten så gick man också runt och kunde utforska alla hörn och skrymslen i det här huset som man såg på skärmen. Även lite sådana här panoramaöverlagringar över verkligheten använder oss av. Så, ska vi skicka tillbaka till dig, Marika? Ja. Nu ska vi se här. Ja, och då tänker jag att vi ska snabbt säga lite om vad vi tar med oss från de olika... Och in i presenting mode. Från de olika hållen. Och lämna plats för lite frågor på oss. Så jag tror vi ska alla tre. Vi rappar på lite grann med detta. Plats för frågor. Men från museets sida då. Så vad var det vi tog med oss för erfarenheter? Ja, det var ju massor naturligtvis. Men vi lyckades faktiskt aktivera två platser. Och det var två helt olika platser. Och det har ju
ni redan berättat om, Marika och Jakob. Men det var ju, den ena var ju då med synliga spår från industrimiljön i Kvarnbyn. Och i Streter Tulebod så var det en forntida plats där det inte finns några spår överhuvudtaget kvar. Så att det var lite häftigt att vi valde så olika platser. Och sen så lät vi också, eller vi lärde oss ett nytt sätt att använda våra samlingar som vi inte hade gjort tidigare. Och det var också roligt. Och vi lät också innehållet styra tekniken, det vill säga det var just det innehållet som var, eller berättelsen som fick välja vilken teknisk lösning som var den bästa för just den här platsen då. Och så lät vi förstås, eller vi lärde oss utav de kompetenserna som Jakob och Marika då kom med. Och vi utbytte olika perspektiv och erfarenheter som var väldigt lärorika för oss. Mm. Yes, och sen tror jag faktiskt att jag kommer in på lite på några av de frågor som vi bara såg trilla in i chatten men inte läst så noga. Men de utmaningar som vi har, framförallt, eller som jag tänker på nu efter att de här två upplevelserna är på plats, är just där, men hur följer vi upp publikreaktioner då? Vi är som sagt väldigt vana att möta våra besökare fysiskt på plats i våra utställningar och få direktrespons kring vad som funkar, vad som inte funkar. Och det är ju en helt annan sak med en upplevelse som finns ute i landskapet. Där vi kan se statistik som jag såg att någon frågade efter. Men ja, hur vet vi vad det betyder då? Så därför har vi försökt ändå aktivera upplevelserna vid lite olika tillfällen. Till exempel om vi har en Kvarnbydag här i Kvarnbyn så kan vi finnas på plats och berätta om upplevelsen här där den är startplatsen. Vi har varit på plats vid Tulebosjön som också där det finns en populär badplats som vi varit på sommarlovet och funnits på plats och berättat. Men oftast är det ju inte någon kanske som går och tar del av upplevelsen precis då och så kommer tillbaks med en rapport, utan det är lite en utmaning hur man följer upp det. Sen så är det ju också då något som ska förvaltas, uppdateras, ses över. Och där har vi då ett avtal med RISE. Så att de har koll på det tekniska uppdateringarna. Och det vet jag Jakob kommer in på lite grann. Det skulle mig. Och vi ska också då ta med oss att en sån här upplevelse. Vi kan inte räkna med att den lever för evigt. Hur mycket jobb man än lägger ner. Så vi räknar med en livstid på ungefär 3-5 år för Enter. Och sen så finns det ju kanske möjligheter att uppdatera en sån här digital upplevelse, precis som vi har gjort med vårt spel Fylga. Så, Marika. Ja, och då lite från, om man då, som jag är den som står för konceptgestaltning och jobbar med det tillsammans med teamet, eller om ni beställer, så är det viktigt att ha någon som jobbar med dem. Men då några frågor som är viktiga att ställa, det är, vill man ha det platsspecifikt och vad menar man med det? Också komma ihåg att museet beställer inte en produkt utan de beställer en upplevelse. Och man kan tänka på detta som att det är en form av utställning. För då funkar det liksom i tankesättet hos museet. Många gånger så vill man ha teknik för att man vill aktivera. Men då får man också ställa sig frågan, vad ska vi aktivera? Är det arkivet eller är det besökarna? Och vad innebär det att aktivera besökarna? Inte bara trycka på en knapp utan kanske aktivera dem som aktiva medborgare. Och vad innebär det då? Sen är det frågan där med fakta och fiktion. För jobbar du med gestaltning, så jag som kommer från ett mer konstnärligt håll gillar ju när det finns utrymme för tolkning och fantasi, men också då vara tydlig med vad som är vad här. Och det blir alltid lite friktion och möten, och det som är det roliga då mellan konst och teknik och pedagogik. Men jag vill också slå ett slag för gestaltningens politik. Det vill säga, vem, vad eller vilka är subjekt i de här berättelserna som visas? Vem får lov att berätta en historia? Vilka värderingar bygger arbetet på? Och hur tänker man kring etik, estetik och kvalitet? Att de hela tiden finns med. För vad vi gjorde här till exempel i Kvarnbyn var att lyfta historier som inte är del av kanonhistorien. För den är om de här männen som ägde fabrikerna. Men här var det andra sidan man ville lyfta. Så det är det. Och Jakob, så du har också lite som man kan ta med sig från ditt perspektiv. Jag känner kanske att om man verkligen är intresserad av tekniska aspekter så får man gärna höra av sig till mig efteråt. Men jag bara lämnar lite grann där att en viktig aspekt av det här var att vi hade stor flexibilitet i den tekniska implementationen. Och att till exempel
och landskapet kan förändras fort. Vi förlorade möjlighet att göra webbupplevelsen på iPhone sent i processen för att forskare hade upptäckt att om du hade accelerometer igång på en hemsida så kunde hemsidan läsa kanske lösenordet när du skrev in det på tangentbordet. Så då kunde vi dock paketera den här webbupplevelsen som en app för Kvarnbyn. Och i överlag är det viktigt att vi som arbetar med tekniken arbetar väldigt nära och att tekniska utvecklingen sker med de som tar fram innehållet och som skriver manus. Och där har jag och Marika arbetat fram en metod under alla år vi har samarbetat där vi kan kommunicera det här med varandra så att tekniken och berättandet utvecklas i väldigt tajt samarbete. Och ja, återigen också etablera rutiner och avtal för underhåll. Det som har tagit mest i underhållsaspekt har faktiskt varit att vi behövt uppdatera apparna med nya varningstexter och liknande som det blivit krav på när det just är AR-appar. Där har policyn ändrats i bland annat Googles App Store. Och sen sist men inte minst den här open source versus closed source. Webbupplevelsen utvecklades med ett open source-verktyg som GoPro utvecklade. Men det gick så dåligt för dem ekonomiskt att de blev ner utvecklingen av det. Så där hade vi inte riktigt möjlighet att skapa en plattform som vi hade hoppats på. Där Kvarnby-grunden kunde liksom användas för andra saker. Medan Unity som är closed source gav oss mer möjligheter att dra nytta av till exempel Fylgia tidigare. Och ja, det är komplicerat fråga det där med open source eller closed source-tekniker. Men ställ frågor till mig efteråt om ni vill veta mer om tekniken. Ja, och med det vill vi säga tack till er allihopa. Vi finns alla tillgängliga här på mail. Ni kan nå oss. Ifall det är någon som vill ha särskilda frågor kan ni bara kontakta oss. Och... Strålande. Tusen tack för en lysande presentation för två fantastiska projekt. Vi har fått en del frågor i chatten, men jag är fräck och kastar in en egen fråga innan dess. Det här metodologiska arbetet som du nämnde Jakob och du var inne lite på Marika också. Är det någonting som man kan få titta på eller få lära sig mer om? Det är intressant då. Att, vad kan man säga här då? Att mixed reality, augmented reality pratas ju väldigt mycket om som en teknik, technology. Medan jag kommer med att för mig är det en staging-teknik. Alltså på engelska har man teknik och technology. Och det är den kombinationen. Och grejen är att vi har ju jobbat på som man gör. Det vet ju alla. Man jobbar på. Så visst, vi kan prata om det. Vi kan bjuda in och så prata om workshop. Men jag forskar ju också nu om detta. Så jag skriver om den koreografiska... Så här, det handlar inte liksom konkret om Jakob och mina liksom gemensamma arbetsgivare, men en stor del av det kommer ju vara synliga i mitt forskningsprojekt som jag håller på med min PhD. Mm. Och kommer man att kunna få ta del av något material ifrån din PhD under hösten kanske, vintern? Jag har ett 50% seminarium, det kommer hållas på Zoom och det kommer vara öppet och det sker 11 november. Så där vill ni mejla mig bara, kontakta mig så kan jag skicka information om det. Toppen, tack för det. Sen så skulle jag vilja vända mig till kanske framförallt Kristin och Klara. Även om säkert Jakob och Marika har kunskaper och åsikter om detta. Och det rör just det publika gränssnittet. Ursäkta en sekund så ska jag bara leta reda på frågan. Ni var ju inne på det redan, men jag ställer frågan ändå för jag tycker det är en bra fråga. Hur samlar ni in feedback ifrån besökarna? Ja, det är en jättebra fråga som vi inte riktigt... Vi har inte riktigt kommit dit än, kan jag säga. Vi har ju, det har vi inte byggt in i upplevelsen kan man säga, i alla fall. Så det enda som vi har gjort hittills är ju när vi varit ute och pratat om appen. Så det är något som vi skulle behöva utveckla på något sätt, hitta någon metod för det. Det är det tråkiga svaret. Men ja. Det mycket av liksom, handhavande aspekterna filades ju ner av att vi körde väldigt, väldigt många testomgångar utav apparna. Men som Kristina och Klara säger så är det ju svårare att få löpande feedback om innehållet liksom, och hur mottas det utav olika grupper sen när det här lever. Det är verkligen en utmaning för oss som är så vana vid att träffa besökarna som sagt, liksom, ansikte mot ansikte. Och vad tror ni publiken, användarna, besökarna tycker då? Ja, alltså det som vi har hört, det har ju fått en viss återkoppling. Man skulle ju kanske försöka kunna göra någon form av digital
enkät eller något. Och det enda som jag har hört är ju positiva reaktioner, att de tycker att det är roligt. Och många som har blivit nyfikna när vi har berättat om det, och gud, det måste jag testa, gud vad kul. Och kanske alltså, nästan framförallt vid Tullobosjön, eftersom det är en sån dold historia där, att det är ett sätt att verkligen lyfta något som inte syns alls. Här i Kvarnbyn så är det ju tydligt med industrihistorien, även om vi lyfter andra berättelser, men det är Tack så mycket. Sista fråga, och det rör ljudet. Jag läser den högt här. Är musiken som vi hörde vid Tulebosjön, är det en del av upplevelsen? Hur bestämde ni vilka stämningar som ni nämnde som det skulle vara? Ja, det är del av upplevelsen, och det är specialkomponerad musik. I alla upplevelser är det, vi har haft tonsättare med, kompositör. Så vilken typ av ljud? På Tulebosjön så är det väl mer filmmusik, kan vi nästan beskriva det. Och där har vi valt en kompositör som vi tyckte gjorde intressant material. Medan i Kvarnbyn så är det mer ljudkonst. Tagit ljudupptagningar från platsen och komponerat det till ljudverk, men också till miljöljud. Så det är en kombination här. Men det är specialskrivet för båda. Tack så mycket. Jag ska inte gå över tiden allt för mycket, men jag tar en allra sista fråga här. Ni har inte funderat på att bygga in direkta reaktioner i upplevelserna så att feedback lämnas löpande under upplevelsen? Jo, och Jakob, jag vet inte om du vill säga något om det, för vi tog beslut om, vi funderade på om vi skulle ha någonting på slutet. Men vi valde bort det, för vi tyckte det blev för mycket marketing eller Facebook. Jakob, du kanske vill säga lite om det. Vi tog ett val att inte göra det. Ett aktivt val. Ja, det var mycket det. Och sen så, allt sånt medför ju extra utveckling, datat ska lagras. Det var också att det riktigt inte hanns med. Det hade varit en hel del extra utveckling. Spännande. Tack så mycket. Återigen till er alla fyra. Vi har ju e-postadresserna här, de ligger kvar i bilden. Och ni har ju sagt allihop att man gärna får vända sig till er om man har mer frågor eller vill diskutera mer kring de här projekten och ert sätt att arbeta. Ja. Och det tar vi till oss allihopa. Vi kommer skicka under dagen en liten present till er på e-post för att ni har ställt upp så fint idag för oss alla. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.